I Luxor-koncernen ingår det 3 företag och det är då Luxor Datorer som har en omsättning på 250 miljoner svenska kronor. I dagsläget är vi 150 anställda. Och sen har vi också Luxor Elektronik och Luxor Konsumentelektronik. Och tillsammans bildar de här 3 bolagen Luxor-koncernen. Och den totala omsättningen här är 1 miljard svenska kronor och vi är 1450 anställda. Från att svenska staten hade ägt 100% av Luxor så gick finska Nokia in och köpte upp 70% av Luxor. Och Nokia är en väldigt stor koncern med en omsättning på över 14 miljarder svenska kronor. Och antalet anställda är över 28 000 stycken. Och som vi hör på omsättningssiffrorna och anställningssiffrorna så är det en väldigt stor och stabil organisation som vi representerar. Kan jag komma med en fråga där? Ja, visst. Finns det någon risk att Nokia i framtiden kommer lägga ner Luxor och dess verksamhet? Det kommer det inte finnas, för vi jobbar inom olika nischer och Luxor Datorer jobbar ju väldigt mycket med det här helhetskonceptet och medan Nokia jobbar mycket på nischanpassade lösningar. Så det blir en komplettering istället. En målsättning som vi har inom Luxor, det är att bibehålla och stärka vår position på svenska marknaden. Och våra utsikter är väldigt goda. Vi har ju nu i år presenterat ett helt nytt koncept som ytterligare förstärker vår position på svenska marknaden. Och nu kommer vi dessutom att satsa på ett nytt steg och gå ut på marknader även utanför Norden. Och filosofin som vi har gentemot er som återförsäljare och som ni kan ha gentemot era kunder, det är att erbjuda kunden en totallösning. Alltså kompletta lösningar från en leverantör. Och sen har vi det här med kontinuitet, att varje ny produkt från Luxor Datorer ska samverka, knyta an bakåt och öppna nya dörrar framåt. Det är alltså frågan om att värdesäkra tidiga investeringar.